Låt oss be. O Gud, du som lät din enda son bli människors frälsare, hjälp oss att upphöja hans namn på jorden, så att vi får se hans härlighet i ditt himmelska rike. Genom samma din son, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Låt oss lyssna till nyårsdagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Lukas. När 8 dagar hade gått och man skulle omskära pojken fick han namnet Jesus. Det som ängeln hade gett honom innan hans mor blev havande. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Gläns över sjö och strand, stjärnan ur fjärran, du som i österland tändes av Herran, stjärnan från Betlehem leder ej bort men hem. Barnen och hedarna för jordiska fängsel.
sträcker stäm, läppar där viska, viska och räcka stäm, ljuva och friska. Sätt så krockar det sekulära och det kyrkliga nyårsfirandet med varandra. För många svenskar så är nog nyårshelgen en icke-religiös helg som inträffar efter julen. En helg då vi firar att ett gammalt år tagit slut och att ett nytt börjar. Men för kyrkan så är inte julfirandet slut, utan nyårshelgen infaller mitt i det. På juldagen så firar vi Jesu födelse. Och på 13:e dag jul, den 6 januari, så firar vi hur de vise männen, som får representera alla de icke-judiska folken, kommer för att hylla Jesusbarnet. Och däremellan så kommer nyårsdagen, 8:e dag jul, då kyrkan ihågkommer hur Jesus får sitt namn och hur han liksom andra judiska pojkar omskärs. Det finns onekligen en spänning mellan dessa båda firningsämnen. Det sekulära firandet av ett årsskifte och kyrkans firande av Jesu namngivning och omskärelse. Men det finns också sådant som binder ihop dessa båda firanden. I båda fallen så spelar löften en central roll. Nyåret är ju tiden då många avger löften om att försöka leva ett bättre liv. Någon kanske lovar att sluta röka. Någon annan ska försöka avsätta mer tid för familjen. Och någon tredje tänker försöka leva mer klimatsmart. Det är en tid av goda föresatser. Men kanske så blickar man också bakåt och minns de brustna löftena och de goda föresatserna som aldrig infriades. Gymkortet blev kanske inköpt, men inte så flitigt använt. Och kilon man tappade i början kom raskt tillbaka. Också för kyrkan är nyår en tid av löften. Men inte främst om våra löften, utan om Guds. Under jultiden så påminns vi nämligen om hur Guds löften i det gamla förbundet får sin fullbordan och uppfyllelse i och med Jesus. Hela gamla testamentet är fullt av Guds löften till sitt folk. Löften om att sända en frälsare. Vi har redan strax efter berättelsen om syndafallet, då vi hör Guds löften
om hur kvinnans avkomma ska krossa den onda ormens huvud. Vi har det i Jesajas välkända profetia om hur det folk som vandrar i mörkret ska få se ett stort ljus. Och hur Jesaja säger att jungfrun ska föda en son som ska vara Gud med oss, Immanuel. Gång på gång, löften som inte sviks utan som istället får sin fullbordan i och med Jesus och allt det som han har gjort för oss. Just detta att Jesus omskärs handlar också om hur han går in under lagens krav för att fullborda den i vårt ställe. Han ska fullgöra Guds goda vilja som vi människor gång på gång misslyckats med att följa. Nyårshelgen är alltså inte bara helgen då vi kan tänka på våra egna goda föresatser och bittra till kortakommanden. Utan det är också helgen, då vi får minnas att Gud är trofast och inte sviker. Både det sekulära och det kyrkliga nyårsfirandet förenas också av att frågan om tiden är central. Det sekulära firandet fokuserar dels på tidens gång, ett år har ju passerat, men också på framtiden, eftersom att ett nytt år ska börja. Tiden och dess gång står i centrum. Det kyrkliga nyårs- och julfirandet handlar om både tid och evighet. Paulus skriver i Galaterbrevet: när tiden var inne sände Gud sin son, född av kvinna och född att stå under lagen, för att han skulle friköpa dem som står under lagen och vi få söners rätt. Tiden var inne. Guds plan gick i uppfyllelse då tid och evighet möts i Jesus Kristus. Han som var Guds son av evighet, ordet som var till av begynnelsen, upptar mänsklig natur då han blir ett barn som jungfrun Maria föder. Redan hans namn påminner också om vem han är. För namnet Jesus betyder Herren räddar. Jesus är din och min och hela världens frälsare. Det Gud har gjort, det är visserligen förankrat i historien. Men det handlar också om hur han öppnar en ny framtid för oss. Jesus uppfyllde Guds löften då han kom hit till vår värld. Men han har kommit inte enbart för att vi ska kunna ha honom som vår vän under livet här på jorden, utan också för att vi till sist ska kunna tillbringa evigheten med honom. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande, så som det var av begynnelsen, nu är och skall vara, från evighet till evighet. Amen. Låt oss också tillsammans bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande,
född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Som önskar kan nu vara med i vår förbön. Käre himmelske Fader, vi kommer i bön för oss själva och hela din skapelse. Vi tackar dig för året som gått och ber för det nya året. Vi ber om fred, frihet och demokrati runt om i världen. Låt ingen människa behöva sakna det som finns behov av för att leva ett gott liv till både kropp och själ. Hjälp människor som befinner sig på flykt undan våld
och förtryck, att de finner en säker fristad. Vi ber också för vårt eget land, för vår regering och vår riksdag, och för alla som fått makt och ansvar här i Eksjö kommun. Vi ber för de olika arbetsplatserna här i vår bygd. Särskilt ber vi för alla elever och lärare på skolorna här. Var med dem under den nya termin som strax ska börja. Idag ber vi också för alla som är sjuka i covid-19 eller någon annan sjukdom. Kom med läkedom och lindring till alla sjuka. Hjälp oss att stoppa spridningen av smittor och vara med alla som arbetar inom sjukvården. Vi ber för din kyrka runt om i världen, för Linköpings stift och vår biskop Martin Modéus, och för församlingarna i Södra Vedbo pastorat. Vi ber också för de andra kristna församlingarna här. Välsigna vårt ekumeniska arbete och låt kyrkans enhet bli synlig och konkret, så att människor får längtan att lära känna dig. Om allt detta ber vi genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Låt oss tillsammans be den bön som Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss ifrån det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Som en far.
klockor ringa ut i midnattstid. Må det världen bringa bud om nåd och frid. Tona och hav ut henne melodi, sägande vad året gav, slut ett nytt däri. Nyårsklocka klinga, tål från Gud. Ödmjukt vill jag bringa tacksamt bönegjut. I din klang Guds kärlek bor, fyller varje budskap har och tror. Kärleken består. Nyårsklockan klingar fri och fröjdefull. Handen fri från jordens mun. Hoppets blom i fägring står i ett människor.